Hej, jag går hem från min kompis nu. Så ja, klockan är ungefär 10 nu. Och jag har typ bara varit hemma och busat med min lilla katt. Ja, jag bor en bit fram. Där var ett dagis och som man typ inte ser. Man ska tvinga. Och ja. Jag är trevligt också. Men ja. Det var i alla fall en liten video. Nu ikväll. Fan vad halt det var. Och ja, som sagt, det var jättemycket snö idag. Nu är det typ platt. Där går jag. Man ser typ inte med något. Vi hörs väl. Hejdå.